Hej och välkomna till dagens soffvisning. Vi sänder live på Facebook varannan torsdag klockan 12. Och jag som är bakom kameran tillsammans med Åsa som filmar heter Helena. Och vi befinner oss i Moderna Museets samling tillsammans med Christian som ska ge oss en visning. Och idag så ska vi titta på ett videoverk och det är, tror jag faktiskt, första gången på en soffvisning som vi gör det. Så det är lite speciellt, en utmaning också att visa det i bild. Och vi ska titta på Hanna Wilkes gester från 1974. Och har du frågor om konsten så välkommen att ställa dem i kommentarsfältet. Så svarar vi på dem under sändningen eller efteråt. Tyvärr har vi haft en del spam i kommentarerna så tänk på att inte klicka på några okända länkar. Varsågod, Christian. Hej och tack så mycket. Vad roligt det ska bli att visa vår första film. Och då tycker jag att det är självklart att vi börjar med Hanna Wilke. Men innan vi börjar med Hanna Wilke så ska jag berätta om vem jag är. Jag heter Christian Quintero Sotto. Jag är konstnär och värd här på Moderna. Och jag är till och med nyexaminerad konstnär. Så jag är väldigt glad just nu. Och vart är vi? Vi är i det här rummet Excentrisk abstraktion här i samlingen. Bara så att ni vet vart ungefär filmen finns. Så att ni hittar hit nästa gång. Hanna Wilke, det kan vara en okänd person för många, fast det är inte det. Och det är så himla viktigt att komma ihåg det. Hon är en av våra feministiska pionjärer. Och började är född 1940, så att det är verkligen så här way back. Så hon jobbar med vad man skulle kalla som typ så här enkla material, tuggummin, mat, bacon, lera och vi ska se gester. Så att, vet du vad? Vi hoppar in i filmen. Är ni redo? Ja, då switchar vi. Vi följer med. Okej, så Hanna Wilke föds 1940 i USA och hon börjar liksom sitt konstnärskap med att liksom reflektera kring alltså de här feministiska frågorna kring sin kropp, sin sexualitet, femininitet. Och det här är ju någonting som hon undersöker. Så att utåt sett så tror jag att det kan vara väldigt svårt att se det här som ett verk, att de är så här banbrytande. Men då måste vi också så här komma ihåg att det är liksom 1960 och att hon vågar inte säga att hon gör liksom lervaginor för att hon är rädd att bli av med sitt jobb på den skolan som hon jobbar som konstlärare. I sitt språk, i sitt bildspråk så använder hon sig av just, som jag sa, tuggummin och bacon bland annat, och det är liksom återkopplas in i det här verket som är gester där hon liksom rör sitt ansikte precis som hon tuggar det här tuggummit. Hon reflekterar kring sig själv och det bildspråket hon använder sig av är just liksom väldigt intressant, och det är också det som har blivit så här kritiserat, är att hon använder sig av, det blir så här, det känns som en så här gammal referens, men typ som Playboy-modeller, som pin-up-modeller. Och det är också den största kritiken som hon får av att hon använder sig av sin kropp. Men hon var väldigt tydlig redan i början av sitt konstnärskap av att säga att det här är feministisk konst. Och det här är ett feministiskt konstnärskap. Och det gör att hon blir svårt att bli tagen på allvar för att hon är, vad man säger, konventionellt vacker, vit, ung kvinna. Och den här filmen är inspelad 1974. Så att det blir ju liksom, det är andra tider. Det finns liksom inte det här. Självklart så finns ju det, alltså ett feministiskt narrativ. Men hon använder sig av ett ganska patriarkalt bildspråk. För att liksom förföra in en i bilden. Och samtidigt så kommer det här, hennes idéer, hennes tankar, det är liksom på något sätt det som jag tycker är intressant i liksom i de här verken, är att det ställer inte bara liksom Hanna Wilke och hennes gester utan även
vad jag, eller vad vi som är samhälle, hur vi ser på kroppar, hur vi ser på kvinnor, och hon ställer allting till sin spets, och det kan jag tycka är liksom så här otroligt intressant. Och den här balansen som hon leker med, där det är, den här filmen är också 35 minuter lång, så att jag vänder mig tillbaka för att se liksom vart vi är i den, och nu är det liksom det här sköna där hon leker med det. Men kanske kommer vi inte hinna se det. Men hon går över till det här våldsamma ganska fort, där det är liksom slag, och går hon tillbaka till ett leende, och hon leker med de här små rörelserna som händerna och ansiktet kan ge, som jag försöker göra nu, men jag vet inte. När hon manipulerar det, så blir det också som en så här reflektion till det här lättsamma. Det är ju så enkelt. Det är ju verkligen det. Men det betyder ju också samtidigt så himla mycket. Är man vacker, och vad betyder den konventionella kroppen i ett samtal om kroppen, vilket också är så, alltså, nu tappar jag bort mig. Jag tänker på hennes, kan man säga att hon använder sin kropp och sitt ansikte här som en målad duk? Ja, alltså hon använder ju den, alltså hon använder sin kropp för att förmedla sina tankar, och där tycker jag att hon gör det så himla så här. Hon gör det så himla bra, för att hon använder sin kropp, och den är vad den är. Alltså hon spejsar till den, hon blir kallad för narcissist. Hon minimerar den, och hon blir kallad för typ manshatare. Alltså, så att det är liksom så här, hon kan inte göra rätt i sin kropp, och det är det hon lyfter i det här, i sitt konstnärskap. Och här är det så himla så här viktigt, för att även om, och komma ihåg att även om det inte ser så skit kontroversiellt ut nu, så är det ju också hon som har varit en del av att lägga grunden för vad vi kan göra idag. Alltså, det kan liksom spåras ända till liksom, ja, men typ hiphoppen, hur typ Nicki Minaj, Cardi B, Megan Thee Stallion tar tillbaka liksom sin sexualitet genom att använda sig av sina kroppar och sina, och prata om sin sexualitet. Det är liksom, det grundar sig i det här, och det är det som också är helt fantastiskt. Och jag är så himla glad att vi har den här filmen här på Moderna, för att det är liksom någon slags grund, och vi behöver ha den här grunden för den feministiska konsten. Så att, och det är inte bara det här verket vi har här, utan vi har även Hanna Wilke genom det stora glaset, som är en reflektion där hon opponerar sig Marcel Duchamp, som vi också är väldigt glada här på Moderna. Och hon säger att att opponera sig mot någonting är att hylla. Och det är också så här, jag tror att, för att Hanna Wilke har ju fått väldigt mycket kritik. Och jag tror att hon vill bli opponerad i det här, för att jag tror att hon tänker att, det är väl också så här lite narcissistiskt, men hon vill ju bli opponerad, och när man opponerar så betyder det att man reflekterar, och man tänker varför, när man tänker att så här, okej, men om du är en vit kvinna i en ung ålder, vad betyder det? Ja, men då måste man sätta det i ett sammanhang. Så jag tror att hon är väldigt glad över så här oppositionen, eller reflektionen kring henne, för att det startar ett samtal, och ett samtal som hon har haft sen, liksom, som hon har genom hela sitt konstnärskap. Det är hon, tänker jag, när vi ser nu till Man Ray där, va? Med liksom, såna klassiska fotografier också i svartvitt från 20-talet, så att det finns den här också associationen bakåt i där kvinnan, ja, objektifieras nästan som en skulptur. Ja. Jag har fått några frågor här. Ska vi ta frågorna? Nina frågar, gjorde hon performance inför publik också? För hon gick bort 1980... Nej, 93. 93, förlåt. 93. Hon gör performance inför publik, men det är väldigt så här små
Jag satt och läste på och försökte hitta dessa videoperformance, men jag tror att de bara är liksom i reell eller alltså på riktigt liksom. Och sen är de väldigt arrangerade, de, när man ser de här autoporträtten hon gör, ja, där hon anlitar, ja, men, då en fotograf som fotar henne. Ja, men hon gjorde den här 2 minuters performance på P. Tart, som där hon står liksom som en, vad heter det, som Venus och Afrodit, Venus och Afrodit, samma sak. Nej, men då liksom reproducerar hon de bilderna. Så hon förhåller sig otroligt mycket till liksom den gamla konsten eller liksom den traditionella konsten och det bildspråket, och det är det också som är genomgående. Mm. Sen säger Leif här att hon undersöker sin kropp som ett barn. Och så där att man, tänker jag, nu tolkar jag hans fråga här, men att, eller påstående att man liksom drar i den, man testar den. Ja. Ja. Ja, men det är också det att typ så här, hur det lyfter ju också den här frågan av att typ så här, hur mycket får man göra med sin egna kropp? Hur mycket äger man sin egna kropp? Alltså det är ju ett ägandeskap som hon liksom tar upp, som, så att det är liksom, jag vet inte, som ett barn, och det är kanske för att ett barn är fritt. Kanske. Ja. Claudia säger här, exakt, ta kommandot över hur man vill bli sedd utan mannens blick som referens. Ja, men exakt. Det är ju verkligen det. Här använder hon sig av det bildspråket för att liksom på något sätt dra in åskådaren. Men det här skulle kunna vara, jag tänker till exempel, jag som tjock man som rasifieras, hur hade det varit om jag gör de här bilderna? Vad betyder det om jag hade varit till exempel i ett pin-up-sammanhang och att det på något sätt, det bryter? Och i hennes fall så kanske inte det bryter utifrån hennes kropp, men det bryter utifrån hennes tankar. Och det går liksom på något sätt så här, om man tänker på hur normer är så otroligt sköra och hur lätt det är att bryta dem, så är det väldigt roligt att hon verkligen så här navigerar in i det sista på det, men ändå väldigt så här taktil. Ja, nu slår hon sig här, eller gjorde alldeles nyss, just det här, håll dig vaken eller håll skärpa. Ja. Sen frågar Claudia också här, finns det någon koppling mellan henne och Marina Abramovic? Finns det något uttalat? Oj, det vet jag faktiskt inte. Men de växer ju upp ganska samtida liksom, men ändå så tar det väl ändå ett tag för Marina Abramovic. Och, liksom, och det gör det för henne också. Jag tror att det är, jag vet inte hur det blir, men jag tänker typ att kvinnliga konstnärer lyfts inte fram på samma sätt som manliga konstnärer lyfts inte fram. Och då kanske inte de här nätverken eller kändiskapen, för att Marina Abramovic är ju från Europa och Anna Wilke från USA, och hur mycket man reser vet jag faktiskt inte. Jag tänker också att hon är lite äldre, så hon kan ju ha påverkat Marina Abramovic. Ja. Ja, ja. Vi får leta vidare eller söka det är vidare kring det. Just... Ulla skriver här, hon skapar sin kropp. Intressant, ja. Ja, men det tycker jag definitivt. Hon har ju kontroll i den. Det är också hon som filmar, så att hon sätter igång kameran. Och det är liksom, hon är ju både liksom framför och bakom kameran. Och det är också därför vi har en stilla bild. Jag tänker också på Cindy Sherman som använder sin kropp också, eller sig själv som verktyget i det hela. Ja, men då är liksom, hon är ju föregångaren till Cindy Sherman. Det är liksom, där är ju ett generationsskifte. Ja, vi har inga mer frågor just nu. Men jag tänker att de kan komma här. Om ni har några frågor så skriv fort. Ja, nej, men skriv fort. Det, tyvärr så avlider Hanna Wilke i leukemi 1993. Och då gör hon ett verk som på något sätt också refererar till hela hennes konstnärskap. Hon fotograferar sig själv igen fast svårt sjuk och blir liksom den här sörjande madonnan. Och de bilderna har ju också fått kritik, tyvärr. Men som vanligt så tror jag att det bara handlade om, alltså för henne handlar det om att liksom fortsätta lyfta samtalet kring kroppen, kring den kvinnliga sexualiteten, kring femininitet och kring feminism. Och det gjorde hon ju verkligen så här in i det sista. Men vi tänker att så här, vill ni forska mer så finns det, så går det att googla. Du hittar saker, och att det här är en konstnär som egentligen fler borde veta om, att det här är liksom Marina Abramovic
det namnet, det är liksom föregångaren. Så är alltid bra att veta. Och vi lämnar kvar er med, om det inte finns några frågor. Det var Bosse som ställde en fråga om tatueringar. Hur ser hon på det? Oj, det har jag ingen aning om. Nej, jag tänker på de här när hon fotograferar sig i den här performancen där hon gör, jag vet inte om det är 28 bilder, men hon är tuggummi, så att hon liksom använder tuggummit för att trycka liksom fast olika ställen på kroppen. Så en form av tatuering kanske, men på ett annat sätt. Ja, men exakt. Så hon formar ju kroppen med det här tuggummit, med det här förgängliga. Som jag tänker att man kan se som en utsmyckning, men jag vet inte. Det är ju också en tillfällig utsmyckning kontra vad en tatuering är. Vi får titta, och så man kan också se de här sista bilderna, för där är ju de ju rätt, de är ju väldigt sårbara måste jag säga. När man ser. Ja, verkligen, det är superfina bilder. Men vi har ett fantastiskt bra liksom, sök på Moderna Museets samling. Det går att se så himla många verk där, även inte det som inte visas. Så att, med Nelson kan man titta också på en svensk. Som vi visar här, Gunvor Nelson. Ja, men exakt. Det är ju ett jättebra exempel. Vi jobbar med de här tankarna. Ja. Tusen tack för idag. Ja, tack så mycket. Och vad kul att ni var här och tittade. Och vi tänker att vi lämnar kvar er med Hanna Wilkes gester. Så att det kommer, jag försvinner ur bild. Och så lämnar vi kvar er här med filmen. Eller ett liten stund i alla fall. Ta hand om er. Ha en bra dag. Och håll avstånd. Hej då!